som inte har hämtat sin inlämningsbrev 3 så ligger den här framme. Men jag tänkte börja idag med att gå igenom den och ge lite kommentarer på hur man kan eller bör lösa den. Och sen ska vi prata om index och prestanda, hur man får sin databas att gå snabbare. Och sen transaktioner som handlar lite om hur man får sin databas att göra rätt. Så man kan säga. När det gäller inlämning 3 då. Ja, jag har ju skrivit kommentarer i rapporten och ni har fått lite mejl också. Eller att alla har fått mejl. Och jag ska som vanligt börja med att säga att det bara står nu en lång lista med klagomål på era rapporter. Det betyder inte att det är dåligt jobbat eller så. Utan det är bara att jag har ju kommenterat det som var fel eller konstigt i första hand. Och den här gången tror jag alla hade gjort en riktig rapport med försättsblad, så det är bra. De flesta har också med diagrammet i rapporten. Sen när det gäller själva rapporten då, om man tittar på hur den är skriven, så tänk på läsaren när det skriver. Det vill säga den som ska läsa det här. Till exempel om man tar det här med hur tabellerna, de här create table-kommandorna är skrivna. Här har vi 2 stycken exempel på hur det kan se ut. Vilket av dem är bäst? Den översta. För här ser man ju tydligt att varje kolumn i tabellen är uppradad på sin egen rad. Och där nere så är det mer grötet. Och ytterligare en variant som jag har fått några gånger. Det är den där. Där det står, ja, jag tror att det där är en del visualizer eller någonting som genererar den här utskriften. Har en tabell skapad, men gör ett creative command på verktyget. Är det där lättläst? Det är väl lite jobbigt att läsa det här. Det är lätt för databashanterare att läsa. Men jag tycker det blir besvärligt. Så att om man nu genererar sådana här create-table-kommandon från verktyg och ska ha med den här boken, så vore det kanske bättre att flytta om lite för hand här så att det inte blir på det viset. Och som vanligt det här med målgrupp när man skriver någonting, att man tänker på vem är det som ska läsa det här? Är det era kamrater som ska läsa det? Ja, då behöver man kanske inte förklara vad ett diagram är. Är det några helt andra personer som jobbar i den här organisationen och inte vet någonting om databas? Ja, då måste man förklara mycket mer. Så tänk på det, förklaringar. Och även det vi kallar metatext, alltså text om text. Om man räknar upp 10 stycken tabeller som är i databasen, då ska man inte bara räkna upp 10 tabeller. Utan man ska säga att det här är de 10 tabeller som är med i databasen. Vi räknar upp dem på det här och det här sättet. Det underlättar väldigt mycket för när man ska läsa det och förstå. Sen det här med hur tabellerna hänger ihop. Ja, det är bra att ha en lista med alla tabeller. Men någon typ av förklaringar som visar hur de hänger ihop. Okej, det syns ju. Om det står foreign key i en tabelldefinition, ja, då vet man att den hänger ihop med en annan tabell. Men det är inte så lätt att se det. Utan man kanske måste sätta sig ner och börja rita upp vad databasen, hur tabellerna hänger ihop. Och den där uppritade databasen med kopplingar mellan tabeller, det kunde man kanske haft med i rapporten redan från början. Så det är inget fel att förklara samma sak flera gånger för att det ska bli lättare. Och en sak till, en del har väldigt lite exempeldata. Det ska inte vara massor med rader i tabellen. Men åtminstone några rader så att man ser att den här tabellen, om man ser att det står 7 där och så står det 7 där, och då kan man kanske se att de hänger ihop på ett lite tydligare sätt. Att det bara var en rad där och så ingen rad där.
Om vi sen lämnar rapporterna och går in och tittar på... Ja, förresten, jag ska säga en sak till. Innan vi lämnar rapporter här med läsbarhet. Det är jättebra att ha med tabellerna på det där viset. Det här är en ganska snygg utskrift. Men om vi tittar på det här, kan vi se några förbättringar som vi kunde ha gjort? Nu ser ni kanske inte vad det står i tabellen, men det är ett typiskt exempel. Kan vi se några förbättringar på det där som man skulle kunna ha gjort? Om man tittar på lite pilar som visar hur det hänger ihop det. Om man nu går nära så man kan läsa så kan man se till exempel room och items. Det ska handla om vilka saker som finns i vilket rum. Och rum 2. Ja, det refererar då kanske till en rumtabell någonstans. Så det hade varit bra att ha haft en koppling i principen. Och sen en grej till också som ni kanske har tänkt på när ni tittar på det. Ja, det står ju inte vilka tabeller det är. Man har glömt att skriva ut vad tabellerna heter. Så att om man ska leta till rumtabellen kan man börja titta på det. Om man leder på den där, det är K och Lake och sånt. Bara som ett exempel på hur man bör tänka för att underlätta och lämna. Jag ska lägga på det här från förra. Locations-tabellen med ID, name, description, server-ID och self-container-ID. Jag är inte fel på det här. Det de har gjort är att de har haft ett brett fönster och skrivit ut tabellen i Batch SQL. Sen kopierat och klistrat in i rapporten och nu är allting runtflyttat här så man ser inte hur som har det ihop. Nu tror jag inte det var någon som gjorde så här ihop den här idén på förra året. Då kan vi känna mig duktiga när det gäller det. Det är så någonting. När det sen gäller själva lösningen här, så en sak som man kanske kan säga då, det är att det finns ju en steg-för-steg-metod för hur man ska göra översättning från egna till tabellen. Och man kan ibland välja mellan lite olika saker. Och sen är det som vanligt att vet man vad man gör så kan man bryta mot regler. Och det blir bättre så, men då ska man veta vad man gör. Men det är inte att man kan göra lite hur man vill. För det ska ju vara så att E-diagrammet och tabellerna beskriver samma databas. Samma monster och samma rum och så vidare. Till exempel för att sen när man ska prata med någon som ska programmera spelet och som kanske inte är så bra på just databaser, så ska man kunna visa E-diagrammet och förklara så förstår man att jaha, så är det här. Men om det är så att man har gjort ett E-diagram och sen hittat på något helt annat i databasens tabeller, ja, då blir det också lite besvärligt. Jo, en sak som var ganska vanligt var att rätt många gjorde fel på det här med kopplingar mellan tabeller. Som egentligen är det enkelt. Tar vi en tabell med stolar och en tabell med lokaler. Och så har varje stol ett nummer och en lokal där man placerar stolen. Och varje lokal har ett nummer och ett namn, säger vi. Stol nummer 1 finns i lokal nummer 2. Ja, då ska det finnas en lokal 2 här, som till exempel heter T101. Och har jag en stol nummer 2 så kanske den finns i lokal 1. Den kan vara i lokal 2 också. Då är den också i T101. Och sen har vi en lokal 3, det kan vara biolokalen på det långa huset. Då är det ju så att det här betyder ju att i varje lokal kan det finnas flera stolar och varje stol kan bara stå i en lokal. Så vi har ett till många samband. Och då ska det se ut så här, att det är ett referensattribut därifrån som pekar dit. Inte åt andra hållet. Jag ska inte i varje lokal tala om vilka stolar som finns i.
För det går ju inte att trycka in här i någon sorts heltalskärta. Det går att göra på sättet att man har en extra tabell emellan som kopplar ihop dem. Det kan man göra. Men det här är den vanliga lösningen. Och samma sak har man ett samband åt andra hållet med ett till många. Så att i varje lokal så är det en viss stol som är någon sorts specialstol för den lokalen. Men samma, ja, det blir lite konstigt exempel, men samma stol kan vara specialstol för flera lokaler. Ja, då blir det ju så att då ska det vara på den här sidan. Specialstol, här är specialstol 1 som är specialstol för bägge lokaler. Och då har vi ett referensattribut åt andra hållet. Och ni kommer ihåg att det är många till många samband, då måste man ha en mellantabell. Till exempel får man tänka på det att när vi nu hade saker som kunde finnas inuti andra saker, att jag kunde ha en väska på det här viset. Och den väskan innehåller ett svärd, en sköld och en liten sten. Ja, då får man ju inte göra så att man har en väsktabell där man räknar upp vilka saker som finns i varje väska. Utan då är det varje sak som ska tala om vilken väska det är. För att det är ett till många samband. Och det är viktigt att få det här rätt då, för att bygger man sin databas och sen sätter man igång och skriver programmet som man ska jobba med databasen. Och är databasen fel? Då blir det ganska mycket besvär. Okej. En sak till jag vill nämna, det är det här med det vi kallar surrogatnycklar. Att även om varje monster har ett unikt namn, nu handlar det inte det exemplet, men vi kan tänka så att de har det. Även om namn är unikt, stora feta svamp, skurken till exempel. Ja, då är det jobbigt sen att vi överallt i databasen refererar till stora feta svampskurken. Och då kan det vara smidigt att man lägger på ett ID eller nummer eller vad man kallar det, som bara är ett enkelt tal som gör att det är lätt att referera till ett visst monster. Det kan man ha i alla tabeller, det är ofta praktiskt. Ja. Jag tänkte inte gå igenom något färdig lösning, någon färdig lösning här. Ni har ju gjort lösningar själva. Nej, ingen säger något. Då lämnar vi det. Och jag rekommenderar väl att i de fall jag har skrivit att vi bör repetera eller titta på konstigheter i diagrammet så, eller i lösningen så. Kolla på det här. Det är inte helt ovanligt att det kommer på tentan, för det här är ju sådana viktiga saker i databasdesign, att kunna göra grunderna rätt. Nästa sak vi ska göra är alltså index och prestanda. Och vad är då det för någonting? Ja, när man gör en liten enkel databas, jag ska hålla reda på mina studenter till exempel här för att se vem som har gjort vilken uppgift. Och det är ju ganska lite data. Om man skrev med ett riktigt liten stil skulle man få in det där på några stycken A4-papper. Då behöver man inte bry sig om prestanda. Men när det blir mycket data, då kan det hända att man får tänka på sådana saker. Vi startar vårt lilla företag. Vi har 7 kunder från början. Går jättebra i databasen, inga problem. Efter ett tag går det bra, vi har 1000 kunder. Ja, går fortfarande jättebra, inga problem. Men sen när vi har ett par miljoner kunder, plötsligt börjar hela systemet gå väldigt långsamt. Och då är det för att vi har inte tänkt på prestanda. Och hur får man prestanda? Alltså hur får man databasen att gå fortare? Jo, huvudmetoden är att lägga på index mot sina data. Och vad är då ett index? Ja, säg att vi har en vanlig tabell.
Vi tar den där kundtabellen jag pratade om. Varje kund har ett nummer som är unikt. Och nu tänker vi oss att databashanteraren internt faktiskt har lagt de här i ordning efter numret. Varje kund har ett namn, en adress och vad det kan vara för någonting. Olle, Ali, Sten, Anna och Bengt kan jag säga. Som bor på olika ställen. Vägen 2, stigen 7 och vad det kan vara för någonting. Om vi nu tänker oss att de ligger sorterat i den ordningen efter nummer i databasen. Om jag nu gör en sökning på ett nummer. Select stjärna från tabellen kund. Where nummer är lika med, låt oss säga, 4. Ja, då går det hyfsat lätt för databashanteraren ska jag säga, att leta rätt på nummer 4. Det är ungefär som att ska man slå upp någonting i sitt uppslagsverk som man har kvar i bokhyllan där hemma, trots att det finns saker på datorn. Ja, det är ju en hel hylla med böcker att leta i. Men det står i bokstavsordning så det går ändå rätt fort att hitta SQL eller vad man nu söker på i uppslagsverket. Däremot, om jag söker efter ett namn. Jag skriver select stjärna från kund where namn är lika med, vi kan bara Anna den här gången. Ja, då har vi ju ingen nytta av att det finns någon sorteringsordning, för det gör det. Utan att hamna i den här tabellen, ja, vi måste börja läsa från början och tills vi hittar Anna. Och om Anna då är en nyckel, vi vet att det finns inga fler Anna, ja, då kan vi sluta läsa. Men om Anna inte är en nyckel, ja, då får vi fortsätta att läsa igenom hela tabellen för att hitta alla som heter Anna. För det är ju det som är resultatet av den här frågan. Det skulle vara som att uppslagsverket inte var sorterat i någon form, utan vi bara börjar läsa från början för att försöka hitta de saker man söker. Och då kommer det där med index in. Vi skriver create index, namnindex ska jag kalla det bara för att det ska heta någonting. Och vad är det ett index på? Jo, det är index på tabellen kund och så är det namnindex. Så skriver vi ett SQL-kommando som skapar index. Och indexet kan man nu se som en liten extra tabell. Namnindex. Med namn och sen en sorts någon typ av referens eller pekare in i den andra tabellen. Och nu sorterar vi efternamn. L, Ali, Anna, Bengt, Olle, Sten och någon form av referenser i Ali, Anna, Bengt, Olle och Sten. Nu när vi söker efter kunden med namnet Anna, ja, då blir det mycket lättare för databasen att göra, för det kan använda sig av det här extra indexet. Vi söker reda på Anna, vilket går ganska snabbt för nu står det i bokstavsordning. Och så följer vi den här pekaren till rätt plats i den riktiga tabellen. Och där har vi Annas data, Annas data. Och så får vi fram. Och plötsligt så går allting jättemycket fortare för att vi skapar indexet. Ja, nu är det inte egentligen sant det här jag sa nu, att det är bokstavsordning och sånt. Det är förenklat här. I databashanteraren så är det mycket mer avancerade datastrukturer. Det är någonting i den där stilen kanske, trädstrukturer.
och saker, det är inte pekare till enskilda rader heller, utan egentligen så ligger allting som diskblock ute på disken och man har referenser till diskblock istället. Så att det här var en liten förenkling. Men det som är sant även i förenklingen, det är då att indexet är som en extra tabell som refererar in i den riktiga tabellen. Och det här används automatiskt nu av databasen. Det är inte så att jag behöver skriva select stjärna från namnindex eller något sånt, utan det hanteras internt. Och det är också så att indexet uppdateras automatiskt. När jag lägger in en ny rad här, nummer 6 som heter Petter. Ja, då får man lägga in Petter här i indexet och så har vi en referens dit. Jag behöver inte skriva något nytt särskilt för det, det går automatiskt. Varför kan inte databashanteraren göra det? Den kan ju göra så mycket annat automatiskt. Vore det inte smidigt att databashanteraren la på index på allting? Då skulle ju sökningarna gå snabbt vad man än söker på. Någon som kan svara på den frågan. Varför gör inte databashanteraren det här automatiskt? Det tar upp mycket plats. Vad sa du? Det tar upp mycket plats. Ja, det tar upp mycket plats. Det är en orsak. Har jag väldigt många index så visserligen är disk billigt, men databaser är också stora. När det börjar bli några terabyte i databasen så plötsligt så får man inte plats längre om man ska ha fördubbla databasens storlek. Det här är ju bara det här indexet börjar ju bli nästan lika stort som själva tabellen om man tittar på det här exemplet. Så att det är en anledning. Och sen finns det en anledning till, och det var ju det här jag sa om att varje gång man lägger in nya data så måste jag uppdatera det här indexet. Alla index måste uppdateras när jag lägger in nya data. Vilket gör att istället för en tabell att ändra i, en plats på disken, så är det två. Och har jag index på allting annat, ja, då blir det många saker som, då blir det många gånger långsammare att lägga in saker. Så index gör att saker går snabbare att söka i databasen. Selectfrågor går fortare kan man säga. Men att sätta in saker och ändra saker i databasen går långsammare. Så därför bestämmer databashanteraren inte automatiskt vilka index som ska finnas eller lägger på index på allting. Utan jag som människa måste bestämma vad som ska göras. Det är inte riktigt sant. Databashanteraren brukar lägga på index på primärnyckeln. Och om man har unik-deklarerat någonting så att det är unikt. Det brukar databashanteraren göra automatiskt. Men, ja, den måste ju hålla koll på primärnycklar. Så att jag inte lägger in två stycken kunder med nummer 4 till exempel. Och hur kan den kolla när jag försöker lägga in nummer 4 kort här? Hur kan den kolla om det redan finns en kort? Ja, då måste den ju göra en sökning i tabellen. Databashanteraren måste själv kolla om det redan finns någon nummer 4. Och då vill den ha ett enkelt och snabbt sätt att göra det. För annars skulle det ta väldigt lång tid att lägga in nya kunder. Man måste söka i hela tabellen för varje ny kund man lägger in. Så därför finns det för det mesta i de flesta databashanterare redan färdiga index på primärnycklar och unik. Men övriga index får man skapa själv. Och när man nu väljer vilka index man ska skapa, hur ska man då tänka?
Det första vi måste fundera på, det är vilka sökningar som man faktiskt gör i databasen. Det är ju ingen mening att bara titta på databasen och säga att jag har färg på bilar, det låter kul att söka på, så där ska vi nog lägga in det. Utan man måste ju titta på hur databasen används, alltså vilka sökningar kommer att göras eller görs. Kommer att göras om vi nu sitter i förväg och ska bestämma index. Sen är det också så att när databasen är i drift, om man då ser att det börjar gå långsamt, ja, då har man ju lite bättre möjligheter att bestämma index. För då vet man ju vilka sökningar som faktiskt görs. Sen är det också så att man får titta på hur ofta de här görs. Vilka sökningar görs oftast? För söker man efter bilfärger en gång om året och sen söker man efter kundnummer 10 gånger i sekunden, ja, då är det förstås så att det är kundnummer som är viktigt att inläsa. Och sen har vi då vilka kolumner. Används i sökningen. Och då är det inte riktigt så enkelt som att man bara tittar på vilka kolumner som förekommer i frågan. Säg att jag har den här select namn, komma, adress från kunder, where telefon är lika med 12, 22, 30. Den där SQL-frågan mot tabellen kunder som uppenbarligen har kolumner, namn, adress och telefon och eventuellt ytterligare kolumner. Ja, vilka kolumner är det som används i sökningen och som vi alltså borde skapa in det? Telefon. Inte de andra. Det är nämligen så här, telefon. Jag skriver används och jag skriver används inte. För att det är alltså frågan efter vad som används i sökningen för att söka rätt på en rad. Och ni kommer ihåg att när jag ritar upp tabellen här förut så raden med alla data, nummer 7, Olle på vägen 8, med telefonnummer 12, 22, 30. Ja, det vi behöver göra här är att leta rätt på den raden så att vi hittar 12, 22, 30. Och när vi där har hittat 12, 22, 30, ja, då ser ni ju här att resten av raden, datat ligger på samma ställe. Så att det enda vi behöver bry oss om igen för att lägga på index nu, det är just de attribut eller de kolumner som används för att söka rätt på raden. Att vi sedan skriver ut namn och adress som resultat här, ja, det behöver inget index för. Vi behöver inget särskilt sätt att snabbt hitta namnet Olle i hela tabellen. Utan det är telefon i det här fallet som används. Om man nu har flera tabeller i frågan, select stjärna kan vi säga, från kunder och sen vi ska ha en annan tabell som passar ihop med kunder på vis. Alla ska ha sin personliga bankman och så får vi en kolumn till här i kundtabellen som säger att Olles personliga bankman är nummer 13 och sen har vi då anställda tabellerna. Och så vill jag ha fram where kunder. Och vi kan kalla den här kolumnen kontakt och vem man har som kontakt på företaget. Where kunder.kontakt är lika med anställda.nummer.
Och sen kan vi ha ett värvillkor. Vi är bara intresserade av Olle. Kunder.namn ska vara lika med Olle. Och sen bara för att det inte ska stå stjärna där uppe så ändrar jag och skriver anställda.namn. Jag vill alltså ha fram, vad är namnet på kunden Olles kontakt här i företaget? Och det innefattar ju det här, en join mellan tabellerna kunder och anställda på villkoret att kunder.kontakt ska vara lika med anställda.kunder. Och sen har vi ett villkor till då, nämligen att det är bara de kunder som heter Olle som är intresserade. Om jag ställer samma fråga här då. Vilka kolumner används i den här? Kunder.namn och anställda.namn. Förmodligen så kommer det vara så att databashanteraren använder det där i första hand. Men jag skulle säga så här att om vi inte bryr oss för mycket om hur frågan verkligen körs internt så skulle jag räkna med den där också. För när vi gör sökning, ja, vi söker för att få fram rader så söker vi på namn, Olle, så helt uppenbart är kundnamn här någonting som används i frågan. Och sen kopplar vi ihop kundertabellen med anställdtabellen. Det står 13 där, då ska det stå 13 i anställdtabellen också. Och då blir det förmodligen på riktigt så att den ser att det står 13 där och sen söker den i anställdtabellen efter 13. Men databashanteraren skulle kunna gå åt andra hållet också. När man har ett referensattribut som kopplar ihop en tabell med en annan, det är ju inte tekare som man har till exempel C, att det är en minnesadress och så går man till den minnesadressen. Utan referensattribut och alla andra kopplingar mellan tabeller är ju att ja, det står 7 på det här stället i den här tabellen och det står 7 i den andra, så jämför man de två värden. Ja, de är lika. Så att kopplingarna är ju dubbelriktade på det viset. Så att man skulle kunna börja anställa tabellen och sen för varje nummer då, gå till kundtabellen och leta rätt på nummer 13. Om det till exempel är så att vi har 1 miljon kunder som alla heter Olle och så har vi bara en enda anställd. Den anställda kommer förstås att jobba ganska hårt. Då är det kanske lättare att börja i anställdtabellen och sen gå till kundtabellen och se vilka kunder som faktiskt har den 13 som kontakt. Så att jag skulle säga så här i det här fallet, använd både sådana här uppenbara sökningar och de som används för att koppla ihop tabeller, det vill säga som ingår i ett join-villkor. Så att de här används ifrån, skulle jag säga. Däremot anställda.namn, den används ju inte. För det är bara ett resultat vi skriver ut när vi väl har hittat rätt. Alltså, dessa kolumner är kandidater till Omplex. Jag skriver dessa kolumner, de som används i sökningarna. I synnerhet då i de sökningar som görs oftast. Dessa kolumner ska de ha index. Jag skriver inte att de ska ha indexpunkt för att det blir en liten avvägning här. Till exempel om vi stoppar in väldigt mycket data i den tabellen. Ja, då kanske vi inte vill ha någon index. Det ska vi snabbt stoppa in. Jag får fortsätta med punkt 4 här borta. Jag skriver primärnyckeln i en tabell. Ja,
Det är ju ganska vanligt att man använder sig av numeriken, till exempel anställda på nummer här. Det är nog primärnyckeln i anställda tabell. Primärnyckeln ska nog ha inget. Om den inte redan fått det. Jag sa ju att många databashanterare lägger automatiskt på ett index. Alltså en sökstruktur som gör det så lätt att hitta på primärnyckeln. En sak som man bör nämna också det är om man har vissa sökningar som har tidskrav. Att det är extra viktigt att de just de går snabbt. Att man sitter i telefon med någon kunder och snabbt delar upp den kundens tidigare beställningar eller något sånt. Och då vill man inte vänta för länge på det. Eller ännu värre om det är något tekniskt system att till exempel i en telefonväxel så ska man koppla upp samtal. Och det måste gå hyfsat snabbt. Så att om det finns frågor med tidskrav. Finns det sökningar med tidskrav? Ja, då är det förstås extra viktigt att skapa index på de kolumner som används i just de sökningarna. Sen är det också så att det finns en del fall där man inte vill ha index. Och då skriver jag inte index på små tabeller. För där går det så snabbt att hitta en ändå. Och vad är då en liten tabell? Ja, man kan tänka så här att databashanteraren lagrar sina data på disk för det mesta. Och när man läser från disken så läser man alltid vad man kallar ett diskblock åt gången. Det kan till exempel vara 8 kilobyte, 8000 tecken. Och jag tror inte att jag någonsin har ritat någon tabell på tavlan som är mer än ett par hundra tecken. Så att alla tabeller vi har sett här på tavlan har varit små. Vi kan ju inte räkna tecken som det går till att laga det. Och för att hitta rätt diskblock att läsa in. Ja, det är bara ett diskblock eller kanske några få har det. Så att så små tabeller ja, har vi ingen anledning att ha index på egentligen. Så att mindre än några hundra rader behöver vi inte bry oss om. Ja, det beror förstås på att det är jättebreda, jättestora. En annan sak som man kanske inte vill skapa index på, det är kolumner med dålig selektivitet. Vad är då det? Ganska få värden i den kolumnen, alltså få olika värden. Så att om jag söker på select bla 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 från den tabellen där den kolumnen har ett visst värde, då får jag väldigt många rader. Det skulle till exempel kunna vara, om vi gick tillbaka till den här kundertabellen som jag hade som exempel. Och sen är det bara ett par stycken olika anställda som är personlig kontakt. Det är nummer 13 och 14. Ja, har jag någon anledning nu att lägga på ett index på den kolumnen? Säg att jag ska söka efter alla kunder som har nummer 13 här som kontakt. Ja, det är ju hälften ungefär. Kanske. Om jag då har ett index. Här är mitt index med nummer 13 respektive 14.
Då kommer nummer 13 och pekar ut väldigt många roller. Och nummer 14 också pekar ut väldigt många roller. Och där går det förmodligen snabbare att bara börja från början i tabellen och se vilka som är 13. Än att gå in hit och sen följa alla de här pekarna. Så att dålig selektivitet, det vill säga att man kommer att få en väldigt stor del av raderna som svar när man söker på ett värde i den kolumnen. Ja, då har du förmodligen ingen större nytta av ett tillväxtland. Typexempel på det brukar vara om man har ett fält för man eller kvinna. Och så får man, söker man på alla kvinnor i databasen. Ja, det är ungefär hälften. Lättare att bara läsa från början och behålla de raderna när det är rätt värde. Och sen den åttonde, inte index på mycket breda kolumner. Och vadå mycket breda kolumner? Ja, om jag suddar ut mina exempeltabeller här och så. Vi tar ett direkt fånigt exempel. Jag har en tabell över kapitlen i en bok. Där varje kapitel har ett nummer och sen har vi hela texten i kapitlet. Kapitel 1 till exempel. Det var en mörk och stormig natt. Bla bla bla. Andra kapitlet. Hans namn var ren och så vidare. Och här är kapitel 3. Om man nu ska indexera kolumnen text, det gör vi efter nästa. Okay?